Söndag, sista dagen på Sportfiskemässan i Elmia. Yes. Första monten någonsin. Mm. Hur har det varit? Ja, hur summerar man det? Det har varit intensivt, kärleksfullt, mysigt, lärorikt, kramigt och helt jävla bananas. Så det ska vara. Mycket kärlek. Men vi har ju lite nyheter att gå igenom. Och jag tänkte att du ska få berätta om det du tycker är hetast. Dels har vi ju betesbyggarkiosken. Och sen så är det ju även mycket nytt på fiskesidan, framförallt på predatorerna. Ja, det kommer massor med skoj. Men vi tar bara några grejer, det blir, annars får vi sitta hela dagen. För jag hittar på hela världen. Men för det stämmer, du har hittat på mycket. Vi kan börja med Tixan, en gammal klassiker som kommer tillbaka. Yes. Vad är nytt? Nej, men så här, jag har ju någon förkärlek till att göra det svårt för mig. Ja, jag har ju det faktiskt. Så att jag valde, det här är då Tixan. En riktig klassiker som jag, den första gjorde jag nog tidigt 2007 i trä. För jag ville ha ett glide. Ja. Och egenskapen är hos det här är att det är väldigt lätt glidande. Och det här är en så kallad belly glider. Den går upp och visar sidan lite när den går i vattnet. Tricket med att göra den här typen av beten. Vad som händer är att man har ABS. Så har de ett litet jäsmedel kan man säga. Som man reglerar och det gör att det blir som små bubblor i. Så att du får exakt samma typ av densitet som i trä. Häftigt. Den andra coola grejen är att de läcker inte. De går fan inte av sönder. I den här rackaren så har vi en vajer som går rakt igenom med dubbelvikt. Mm. Med fasta zinkvikter i. Det är ingen bly i den. Och det gör att du kan fiska vad som helst. För hur var det? För jag pratade lite med Snoken bland annat som du fiskat med. Mycket. Och han ville ju ha en som var lite tyngre, men då sa han att det är bara att såga i turen och skicka in en blyvikt. Ja, hur gör man det? Nej, men hur enkelt kan göra exempelvis, om vi kollar på det här betet. Mm. Då har den är ju viktad på några ställen. Då kan man göra så att man antingen så borrar man in lite snett från sidan, för vajern går ju i mitten. Ja. Så står den, sätter du sig då i mittenpartiet. Ja. Du mäter ut då vad vikten är någonstans. Mm. Så borrar du in ett litet hål där. Så lägger du in kanske 2 gram där, 2 gram där. Mm. Då kommer den sjunka på samma vis. Och då kan man mala den lite som man vill. Ja. Eller så jag menar, CVC har ju världens magiska liksom, små blyknappar som du limmar fast på betet. De har ju använt hur mycket som helst. De är ju klockrena också. Ja. Eller så gör du bara att du sätter på ett par större krokar. Ja. Ja, men kul. Innovativt. Roligt. Ja. Den rackaren kommer i 3 storlekar. Ja. Så är det. Den är grym. Tack. Spön. Yes. Vi har ganska... Vi har valt att satsa på spön för alla. Som fortfarande håller samma typ av klass liksom, som dyrare spön. Det vi då har snålat in på det är ringar, fäste och handtag. Mm. Klingorna försöker vi ha så liksom... Alltså det finns ju olika sorter av grafit. Och då är det så här, vissa grafitkörter är dyrare än andra. Så där är då, alla pengar i det här spöet ligger på klingan. Mm. Det är ändå klingan som jobbar. Och ringarna på det här är tillräckligt bra. Den här serien, det här är ett nytt serie, ett haspelspö som heter Downsizer. Mm. Som är upp till 90 gram ungefär. 7-9. Snabb, modern, så kallad amerikansk aktion. Rappt spö, passar alla. Grym jävla jäddpåk och det väger typ... Ingenting, det är underbart. Nej, det är häftigt. Och det coolaste av allt. Det kostar under 800 spänn. Ja, det är bra. Och det är verkligen fiske för alla. Och det är så kul. Det är verkligen grymt. Yes. De är häftiga. De är stilrena också. De är riktigt snygga. Det ska vara less is more. Liksom. Ja, så verkligen. Verkligen. Och då, även liksom, då har vi så här små features. En liten sån här rackare. Men ofta när jag exempelvis fiskar jig och såna grejer. Ja. Så gillar jag att fiska dropp på branter. Mm. Och då är det ofta så att när du släpper ett spö. Eller släpper betet. Så kan ju gärna kliva på i droppet. Mm. Och då ser du inte det förutom en liten slack. Men har du då en liten markering högst upp och står och tittar på den. Då ser du den lilla vibrationen. Det är bara nuta. Yes. Ja. Smart. Väldigt smart. Sen har vi på betesbyggarkioska. Yes. Det har hänt mycket. Det är jävligt mycket. Det blev en ketchup-effekt där inför mässan. Jag hade ju strul med den. Den skulle öppna för 3 veckor sedan. Mm. Nästan 4. Mm. Men så fick de igång den innan mässan och tänkte, fan vi kör. Mm. Vilket kanske inte var det smartaste, men det är så vi jobbar. Så vi körde.
tanken med Betesbyggarshoppen är att göra en plattform så innovativt, eller inte innovativt, jo innovativt, men så informativt. Så att vem som helst kan börja bygga beten. Det är väl en bra grund för många att stå på, i alla fall starta. För det är ju väldigt vänligt att man kan plocka de flesta produkterna och sen börja någonstans. Oh, ja. Det tror jag många kan tycka är svårt, att man, var ska jag börja någonstans? Oh, ja, precis. Här får du i alla fall ett färdigt tomt bete, men sen får du göra precis vad du vill. Ja, vi har inte bara det, utan vi även har gjort det, vi har spelat in i små matlagningsfilmer. Ja, go to go, hur vi liksom, okej, okay, ta det här, sätt ihop det där, sätt ihop det där, så har du gjort beslutet. Vi börjar lite mjukt, men jag har nästan allting du behöver för att göra plastbete. Vi säljer ganska många av våra egna modeller, omålade, blank så att säga. Så att folk kan sätta på glitter, ögonfärg, lack, vad som helst. Så att utöver det så säljer vi även skydd och utrustning. Så vi säljer masker, vi säljer handskar, brännplåst. Alltså, tanken är att det ska vara komplett. Jag tror även att det kommer bli det. Bra. Och sen har vi en annan cool grej. Vi säljer coola kläder också. Ja, coola fler. De är runt oss överallt här. Det är det. Det är skit. Och det är väl en av få saker som faktiskt har sålts på mässan. För nu är ni bara grossister här. Ja, vi har sålt lite Betesbyggargrejer och kläder. Ja. Så är det. Definitivt. Det är schysst. Är det något mer att vänta i Svartsonken? Som man ändå kan ge en liten hint om. Som kan komma. Ja, det som kommer. Som du ser fram emot. Jo, det ser jag fram emot. Jag har tagit fram några så kallade blade baits, eller lipless crank som det kallas, vibrationsbeten. Jag har tagit fram en 12 cm modell för riktat mot gädda. Hur jobbar den? Ja, det är ett vibrationsblad, ja. Det är en zinkvikt, så är det bara en tjock skena. Mm. Och sen så är det två krokar, så när du vevar händerna så slår den jättehårt. Mm. Otroligt effektivt tävlingsbete. Du får mycket fisk på det. Är det en sån du har använt när du fiskar masker? Ja, jag har fiskat masker med, men jag har faktiskt aldrig fått en masker på det. Gädda har jag fått hur mycket som helst, men masker, nej, där har jag hållit runt de här stora. Och det sanden. Låter ju som något ganska nytt i alla fall. Det finns, alltså, nej, både ja och nej, det är någonting som mest har varit för bassfolket och maskerfolket. De har fiskat mot gädda, tänker jag då. Mot gädda är det både ja och nej. Jag vet att dansken hade någon modell lite större tidigare, Schlimmy Schlommy tror jag den hette, men nu tog vi vår gamla McRubber och skalade ner den till en 12 cm variant som kommer... Jag ska fan gå och hämta. Gör det. Cool. Gå och hämta. Så, nu är jag tillbaka. Jag bara är tillbaka till framtiden. Okej, okay. Här är en sån vibrating bass som vi kallar för. Just det. För abborren. Ja. Men du får ju fett med på den. Men då gjorde vi en lite större variant. Ja. Jag har fiskat ganska mycket med den där, abborren. Den vibrerar ju helt sjukt mycket. Ja. Den här kommer nog vibrera ännu mer. Nej. Låter mer. Ja, både jag och nej. Jo, den kommer låta satan. Ja. Men vad vi gjorde med den här var att vi gjorde den här vikten. Här är ju bly. Ja. Här är zink. Mm. Tycker jag att den här zink sjunker lite saktare. Ja, coolt. Sen satte vi till ett hål till. Ja. Så har du den i det främre håren, då går den väldigt sävligt. Ja. Så här klassiskt kölstensbete. Mm. Sätter du den i mitten hårdare, sätter du den högst upp, då pratar man där. Då blir det så här, brrr, det är som att trolla i 10 knop. Den var jätten. Det älskar de. Ja. Coolt. Vad väger den? Ungefär. 40 gram. Ja, coolt. Och den kan man kasta i motvind så du bara visslar om det också. Ja. Absolut. Häftigt. Och den är, alltså, driftpimplar med den där. På gösen. Funkar på is, eller? Ja, absolut. Den vandrar inte så mycket. Nej. Det finns ju vissa av de här. De går i en stor S-kurva. Ja. Häftigt. Det är coolt. Det ser vi. Vi avslutar med en kram, tycker jag. Ja, tycker jag. Tack så fan. Underbar mässa. Har ni haft det bra? Vi har haft det gud.